en presenning. Nu ska vi se varför vi ska sätta upp en presenning på den här tunneln. Hoppas att den gick igenom batten. Jag tror det, så den går in i regeln bakom. Det är ju nu på våren när det blir väldigt mycket sol ute, så kan det bli varmt i tunneln, och så vill vi ha skuggor. På vintern så är dagarna kortare, då håller sig hönsen lite lugnare. Men när dagarna börjar bli långa så blir de mer aktiva också. Och så. Och för att få mer skugga inne i så lägger vi på denna. Och vi valde en presenning, den tunnaste presenningen. En 10x6 meter är denna som vi lägger över tunneln. Och så lägger vi det på den sektionen som är redena och så. Så får vi se. Vi har möjlighet att lägga till en sektion till sedan om vi vill det. Men man får prova sig fram och se hur det fungerar och hur det tål vind och sådana saker. Men vi valde att sätta fast med isolatorer. Stängselisolatorer, så det blir lätt att fästa. Likadant att när man tar bort det så är det inte så att det är saker som man fastnar och så i, utan de isolatorerna kan vara kvar där och gå att använda till annat också. Det hade kanske inte varit fel att ha en eltråd runt här på vintern ifall det kommer räv som vill gräva sig in. Vi ser här nere att vi har fått reparera när vi har haft påhälsning av räv som har gått igenom ventilationsnätet här och gick igenom in i tunneln och fick tag i ett antal höns. Hönsen blev ju rädda när det kom in en räv där, så de hoppade ut utanför det nätet som vi hade där inne då. Så den fick något, och sen så satte vi ett elstängsel en bit utanför här då sedan, som höll räven borta. Men problemet är ju också att när det är vinter och det kommer snö på, så rasar det ner snö, så är det inte lätt att hålla borta det med el. För det blir ju en snövall här utanför som blir lite knepig att hålla undan. Men i år har det varit bättre. Inga rävar har synts till här i år. Vi har gjort lite annorlunda så här runt. Man får göra lite bättre varje år. Nästa år så gör vi nog om inne i tunneln med värpred och annat som är bättre. Och vi provade, ni har sett den filmen, när vi provade att ha plastnät här på insidan för att inte hönsen skulle picka på plasten och så. Och det nätet, det går upp hit ungefär, så att det är en lucka här emellan. Men det har gjort att hönsen har ändå försökt att sätta sig på och kommit ner innanför på vissa ställen. Så det nätet skulle vi haft hela vägen upp till den här övre sargen. Så det blir en ändring till nästa år. Om vi kanske gör paneler som vi kan ta väck då. För vi har ju ventilationen bakom och den behöver man kunna underhålla och tvätta. Men man skulle kunna spänna upp nät på träfack som man har. Och kunna sätta dit emellan stolparna här. Så som är på insidan av tunneln då. De har varit lite mer stirriga hönsen i år. Mer livfulla och så, med att hoppa runt och så. Så de har skadat växthusduken också på något ställe. Det kan man ju tänka på om man ska ha en kombinerad tunnel för höns och så. Att det kanske inte är så dumt att ha exempelvis vid gavlarna att ha hård plast. Den nedre biten. Av den anledningen att det blir lättare och så. Så här ser vi att de har kommit igenom en klo. Och det finns ju, jag vet att Willem Gräsbonde har visat på sin YouTube-kanal nu hur han har en tunnel som är hela gaven är i polykarbonat, tror jag det är, som är hårdplast då istället. Det är fullt möjligt för oss att byta den nedre biten här också. Den här uppe vill vi ha det, för det drar ju den plasten som är här uppe. Och sedan på sidorna så har vi ju ventilationsnät som ska hålla insekter ute medan man odlar i tunneln. Så det är ju primärt det som det nätet
är till för, beroende på hur stora maskerna i det här nätet är. Annars så kunde man ju haft en annan typ av nät som är lite grövre och mer hållbart. På denna sidan så går den ända ner till sargen längst ner. Över ventilationen här också. Men det är också, solen är, kommer där så skuggar det bra hela vägen ner. Och så på andra sidan så går det en bit upp då. Men vi får prova så. Och sen har vi tagit den inte hela vägen ut i kanten här. För att inte vinden ska kunna komma in under lika lätt här. Utan vi har dragit ner den emot så att det ska vara spänt emot. Det är därför den ligger en bit in där. Och då hamnade vi nog någorlunda rätt här också. Och det hade ju varit en intressant lösning för vintern där också. Om man hade haft någonting emellan som isolerar. Ett isolerande lager egentligen. Att kunna ha någonting åt det här hållet. Vi har ju fördelen att vi har ju en sarg här när vi har ventilationen. Så man skulle kunna göra någonting som är fluffigt och dra över för att få isolering de värsta vinterdagarna. Om vi ska sätta upp en sån sektion till här. Vi har ju en till som vi kan sätta upp. Får gå in och se hur mycket det skuggar. Jag vet inte. Man blockar ju också ventilationen lite. Jag tror det är rätt lagom. Ja, det skuggar ju borta vid redorna och en bit in här nu så. Så där ja, nu har vi plockat ihop högtryckstvätten. För nu är äggmobilen ren och tvättad på insidan. Känns riktigt skönt att få den helt fix och färdig för årets säsong. För vi vill verkligen ha ut hönsen här på vårt bete. Det har blivit en del mossa och så eftersom det var så blött i höstas. Så då verkar det ha gynnat mossan en hel del. Men jag hoppas på att vi kan få ut dem så de kan kräfsa bort mossan och göra jobbet från äggmobilen genom att gödsla våra marker så vi får bättre bete. Våra grönbeteshöns är ju naturvårdare som hjälper oss att arbeta på ett naturligt sätt med våra marker. Det vi får vänta på det är att restriktionen för fågelinfluensan släpper. Nu har det inte varit så många fall i år. Förra året så dröjde det ända till 1 juni innan vi fick släppa ut våra höns på grönbete. I år hoppas vi att det ska bli betydligt mycket tidigare, så snart som möjligt helst. Men det känns skönt. Den är färdig. Tunneln har fått lite skydd. Ja, det är bara att ta sig an nästa uppgift här på gården. Till nästa film så säger jag hej hej från Sundhult.